Dags för ytterligare ett avsnitt av veckans hyllvärmare. Och den här gången ska vi se vad vi hittar i den här stora kartongen med produkter som av någon anledning inte har omsatt särskilt mycket det senaste året. Men det är synd för miljön att vi bara har produkter som ligger och tar upp lagerplats när de istället kan komma till användning. De är ju redan producerade och finns på vårt lager. Då ska vi se, här har vi alltså en Wise 4050, och Wise 4050, det är en, tycker jag, smidig och användbar liten IoT-device. Det är väl kanske på ett sätt synd att den är med i veckans hyllvärmare, för jag har faktiskt använt den här i ganska mycket tester de senaste veckorna. Men Wise 4050 i alla fall, en superkompakt liten enhet som kan anslutas direkt till wifi. Och Wise 4050, 4 stycken digitala ingångar och 4 stycken digitala utgångar. Den spänningsmåttet som är 10-30 volt, så den funkar bra i industriella sammanhang skulle jag säga. Den kan monteras på en DIN-skena då, med det här DIN-fästet, och snäpper man fast det där så kan man då sätta Wisen på det här sättet alldeles smidigt rätt på enheten. Alltså man låter den här skruvas fast där, och sen kan man faktiskt stacka flera sådana här, så flera stycken kan sitta på rad på din skena eller väggfäste då. Det finns skruvhål här också. Det är så att den här enheten, den kan användas ihop med olika typer utav IoT-plattformar. Personligen testat den med AVS. Jag har personligen testat den med ThingsBoard. Och den funkar jättebra med de här plattformarna. Det är liten inställning naturligtvis, men vi kan hjälpa dig att få det här att funka om du har behov. Så för dig som vill ha några digitala ingångar, skicka till en IoT-plattform. Den har även stöd för Modbus, den har loggerfunktioner och en rad andra saker. Listar just nu på 1595. Vi kommer att erbjuda den här för 8% rabatt. Det här är alltså vårt bidrag till veckans hyllvärmare, och den här enheten tycker jag är ett bra köp helt enkelt. För dig som behöver någonting inom industrin till exempel för att övervaka några IO. Det finns andra modeller av den här också, men de är inte med på veckans hyllvärmare. Tack för att du lyssnat på veckans avsnitt av veckans hyllvärmare, och superkul att du tog dig hela vägen ända till slutet. Om du känner att du är intresserad av någonting annat än just Wise 4050, så har vi en hemsida laddad med produkter. Vi har en kunnig kundtjänst som står redo att svara på dina frågor. Så besök oss på www.induo.com och chatta med kundtjänst där. Eller slå oss en signal på 08 659 43 00. Ha det finast. Tack för att du lyssnade. Hej.